Hej allihopa! Elin heter jag och jag jobbar som utbildare för Session Map. Jag utbildar inom Kevin Murphy och inom Colomy. Och Colomy, det är ju Kevin Murphys ammoniakfria färg som består av en och samma färgkarta. Vi jobbar med en och samma tub och vi kan göra allt inom färg bara genom egentligen att byta vätestyrka. Fantastiskt! Men idag ska jag prata om någonting annat och det är vår nyhet inom Colomy. Vi är glada att få äntligen lansera vår nya färgfamilj och det är Nude som är en beige violett, så en punkt 28 som består av fyra nya färger. Så att vi har en 8-28, en 9-28, 10-28 och en 11-28. Nude, det är en trend som är här för att stanna. Nude är en nyans som passar egentligen alla olika hudtoner. Vi kan applicera den på väldigt många olika tonhöjder och skapa oändligt många möjligheter. Antingen att jobba med dem rena eller att blanda dem med en annan nyans. Vi kan jobba med dem som en bottenfärg, vi kan jobba med dem som gråhårstäckning, vi kan jobba med dem och nyansera, men även blanda dem tillsammans med PhD. Nyanserna gick ju ifrån, som jag sa, 8 till 11. Och personligen, det är vi i utbildning, vi har jobbat med dem ett tag nu och har sett att 8, 9 och 10 är lite varmare i sin ton. Vi har fortfarande det här violetta, men vi ser en varmare beige. Kollar vi på 11:an så går den violetta in och tar över lite mer, så vi får en lite mer svalare rosa ton. De är fantastiska i sin nyans, jättetrygga att jobba med. Det vi också är väldigt glada över är att vi har den här violetta i det, vilket gör att vi får otrolig glans i nyanserna. Och att vi även på de ljusare tonhöjderna kan neutralisera bort faktiskt de här gula tonerna. Så att, fantastisk familj. När vi jobbar med den i en gråstäckning så vet vi att med Colomy så behöver vi generellt inte blanda med någon grund förutom när vi jobbar med vår punkt 1 som är vår ask, vår punkt 81 och även nu 28. För en helt täckt känsla så väljer vi att blanda med 0 som är vår natur, vår 00 som är vår svalare natur om vi vill ha en lite mer kallare beige eller någon av de andra nyanserna. De fungerar givetvis att jobba rena, även på gråhårstäckning. Då får vi lite mer multitone ton som är superfint det också. Vi hoppas att ni kommer gilla nude-färgerna lika mycket som vi. Och tveka inte på att höra av er om ni har några frågor till mig eller någon av mina kollegor. Så har vi även lagt upp väldigt mycket bilder på våra sociala medier så att ni kommer se dem längre ner i inlägget. Gå in, få inspiration och vi ser fram emot att se era fina färger med våra nya nude-färger. Ha en fantastisk dag. Hejdå!